Det är inte så att vi har spelat en skitmatch rakt av, utan det är ju några ödesminuter där som avgör hela matchen. Och det är klart att vi har ju några chanser som gör att det borde stått både 1 och 2-0, va? Men nu är det ju så att de får utdelning istället, och tyvärr är det så ibland i fotboll. Det är nog de snabbaste målen på de snabbaste 3 målen jag har släppt in på så kort tid. Känns det som i alla fall. Känns tråkigt efter sådana matcher. Så jag hade hängt med första halvlek, kom vi tillbaka ganska bra tycker jag. Men på en stund tappade vi, så de gjorde deras 3 mål. Det var ganska snabbt. Så man känns lite tråkigt. Men det kändes bra efter första halvlek. Ni var på gång nu? Ja, det var på gång efter första halvlek som jag sa. Vi kom ganska bra också i andra halvlek. Så jag försökte träcka dem ner. Så helt en stund tappade vi. Och det kom ganska snabbt deras 3 mål. Så. Hur tycker du samarbetet annars fungerade mellan dig och Henrik Larsson? Som jag sa, att vi har inte tränat ganska många gånger, men jag tycker att han är en av de stora spelare. Han kan försöka känna spela med mig, försöka hjälpa mig lite. Så jag tycker att det fungerar ganska bra. René Makondeli rörde sig bra under hela matchen. Var bra i sin bollmottagning och giftig. Och det var kul för att köra ett mål. Nej, men det var väl ganska öppet tyckte jag. De började väl bäst kanske i första kvarten, och sen så kom vi in i matchen igen, och så har vi jätteläge att göra 1-0. Så att sen som sagt i andra halvlek är det dagens match på 7-8 minuter, och sen är det ju kört. Så att hur var det att vara tillbaka och springa ut trots förlusten? Ja, men det är alltid roligt att spela på Olympia. Sen att resultatet och det blev som det blev då, det tar ju lite udden ur det hela givetvis, men jag har gjort sina första 20-25 minuterna som jag kom tillbaka här, så nu är det bara upp med huvudet och köra vidare. Tyckte Marcus Lantz där han kom in i en väldigt svår situation, var kanske ett par av de andra där i huvudet hade gått ner lite, och han gör vad jag tycker är en intressant inhopp. Jag ser fram emot att jobba med Marcus. När du kommer hem och slår på text-tvn så ser du att glappet har ökat. Nu är det helt kört, eller? Ja, realistiskt sett är det kört. Så vi hade en jätteberg att klättra egentligen. Men den här matchen var en otroligt stor match, för den höll i liv på sätt och vis på allsvensk säsong. Nu vi koncentrerar oss på att spela för att vi är professionella. Vi ska se att vi, om vi inte kan glida in lite unga spelare. Vi ska se om vi inte kan avsluta säsongen på en riktigt bra sätt. Och sen vi har UEFA Cup också som vi ska satsa stenhårt på.